En idrott för dig som vill umgås med människor och hästar. Vi pratar om ridsport. Oavsett vilken funktionsnedsättning du har så kan du syssla med ridsport. Vilken gullig häst! Du kan tävla i grenarna dressyr och sportkörning. I dressyr så rider du på hästen och tillsammans ska ni visa upp olika rörelser och gångarter. Så går vi fram i skritt. Det är en bedömningssport och ryttaren med minst antal fel vinner tävlingen. Snyggt, William! I sportkörning så sitter du i en vagn bakom hästen. För att rida så använder du bland annat hjälm, en sadel för att sitta bekvämt på hästen och ett träns som hjälper dig att styra. Ridsport passar dig som vill tävla eller har en kul hobby. Kanske är det här idrotten för dig.